jag hade tänkt bjuda in dig på livstid. Men jag gillar nog det här bättre. Jag trodde du var förändrad. Men lägg av, jag var tvungen att säga något för att du skulle hjälpa mig tillbaka. Så allt var bara lögn? Självklart. Nej, vänta. Jo, ja, det var en lögn. Vi tog ju hand på det! Du vet, det lustiga med att ta hand är att man behöver en hand. Okej, hej då. Är det okej? Gick det bra? Ja, jag tror det i alla fall. Bra! Där fick du för att du bröt ditt löfte! Ja! Och där fick du för att du kidnappade mig och tog mig till din by, som jag fortfarande tänker utplåna. Varför riskerar jag livet för själviska överklassyngel? Jag trodde det fanns något gott i var och en, men du har bevisat motsatsen. Bil, nu känner jag mig så styg, mamma. Om jag hade låtit dig dö där i djungeln så hade alla problem varit lösta. Löst är du både ful och korkad. Nu gör vi upp det. Damerna först. Stressa inte, ingen bråska här. Åh, stör mig!